Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi göra ett nytt soffbord. Eller rättare sagt, vi ska ta och byta bordsskiva på det soffbord som vi har. För att vi tycker att det är alldeles för smalt. Så jag kom på idén att vi skulle använda gamla pallkragar som ni kan se som vi har delat på. Som vi ska använda som bordsskiva. Och vi tänker ha kvar beslagen faktiskt här. För att jag tycker att det blir lite industriell känsla. Och sen har de ju väldigt fin patina redan. Men vi ska slipa lite med... Trissa. Ståltrissa. Ståltrissa heter det. Så att vi ska faktiskt ta och slipa ner det här och sätta ihop det med reglar under så att det blir stabilt och bra. Och sen bordsunderredet där inne, det är stil med rokokåben och vitt underrede ska det vara. Så att det kommer bli en riktigt härlig stilkrock. Det kommer bli skitbra tror jag. Vanlig skruvdragare och trissan på här. Och det låter ju en del. Skydden på. Sen är det bara att köra. Jag kör lite längs med ådringen, men jag kör faktiskt även lite vid sidan av här nu. Så vi ska ta bil för det är lite ruttet på några ställen. Så vi ska ta bort det och göra den fin, tänkte jag. Det bordet som vi har i dagsläget, och vi tänkte vi ska ha det här bordet men bara underredet som jag sa förut. Så vi ska försöka ta bort den här skivan för att den sitter limmar på. Den är alltså inte bara skruvar, så det kommer bli lite meck med det. Men alltså den här skivan var ju ganska häftig innan. Jag vet inte, Mikael kanske kan zooma in. Nu är det lite smutsig också, men det är krackelering och det är lite annan häftig effektmålning på det. Men det har blivit så skadat av glas och tallrikar och allting så jag tycker att det ser inte fräscht ut längre. Så nu ska det bort. Underredet som var lite rokoko ska vi använda till pallkragen istället. Jag hoppas på att det kommer bli skitsnyggt. Nu håller jag på att sätta fast underredet på en spånskiva. Och först tänkte vi sätta pallkragar direkt på här med lite reglar, men det skulle bli för instabilt. Så därför har vi spånskiva så vi fäster våra pallkragar i. Så det är det jag håller på med nu. Nu är de i mitten.